Men vad är det för den där dumhet att slippa genast med det där? Kan man nu när publiken redan har gått? Jag blir ruinerad! Vad är det för dumhet? Varför är det ingen som stannar här? Hej, det är jag. Miljo. Så där såg det ut efter galapremiären. Den stora festföreställningen. Och där sitter madonnan och dirren och pompom. Ja, ja. Det var den kvällen det förskräckliga hände. Primadonnans gnistrande tiara försvann. Spårlöst. Försvann den av misstag? Eller blev den stulen? Ingen vet. Men sedan den dagen är inget sig likt på Galateatern. Alla bara letar och letar. Svenska Sesam. Teaterdiktör vid Galateatern ruinerad. Nej, jag måste hitta det. Vad är skatan? Och var är min personal? Det är bara jag som letar. Det är bara jag som letar. Varför är det ingen annan som letar? Kom på, Miljo! Titta på, titta på! Aj, men titta, nu såg jag mig också. Miljo! Gungtunnel, lille tunnel! Sluta leta! Herrar! Hamnat i soptunnan här, det är så fint. Men titta, vad är det här? Underbar sak. Här har jag ju aldrig fört mitt senaste experiment. Jag är utmärkt. Vad är det här? Titta, vilken fantastisk bryt. Man kan stå och gå och titta här. Det fanns en utmärkt i mitt senaste experiment. Men det var inte det jag skulle leta efter vad jag skulle leta efter. Jo, visst. Det är jag. Vad är det här? En manometer! Det är precis vad jag behöver! Det är mitt senaste experiment. Det här kan jag nog samma prova. Jag står i veto! Var är den? Ack och ve, vilken olycka som drabbat detta hus! Och lamslaget blixten har fått själva luften och gå ur sig och väva i grundmurarna. Inte för att jag har med saken att göra, men var är den? Miljon! Jag står i veto! Ja, Maj-Lis, vad är det? Det här letandet måste få ett slut, annars vet jag inte vad jag gör. Vänta nu, soptunnan här för leta. Tänk om tiaran följde med pappret som följde med blommorna som följde med skräpet när vi sopte undan. Nej, jag vet den inte heller. Vad letar han efter? Efter en väldigt viktig och dyrbar sak. En skatt? Ja, det skulle man kunna säga. Då måste man ha en karta. Jag önskar att vi hade en karta.
För tjuvar brukar inte lämna efter sina kartor och tala om var de har gömt det som de har tagit. Vad har de tagit då? De har tagit primadonnans tiara. Ett gnistrande diadem som hon skulle ha på sig i den stora finalen på själva premiärkvällen. Ena sekunden så låg den på rekvisitabordet. Andra sekunden så var den bara borta. Och sen dess har ingen sett den. Jag kan hjälpa er att leta. Kan du, vad snällt. Vem är du då? Jag är Ärta. Och det här är min polare Knut. Aha. Hej Ärta, jag heter Miljor. Hej Knut, jag är så kall mig om handen. Tänkte börja jobba här på teatern. Jaha. Jag tänkte nog bli skådespelare. Och Knut också. Eller hur nu? Just det. Så därför undrade vi om det gick bra att vi började här på teatern idag. Ja, det går säkert bra. Det är bara det att... Vadå? Att Knut skulle nog inte trivas så bra där inne i värmen. Jag tror att han skulle svettas förfärligt och fullständigt rinna bort. Du har rätt. Knut får stanna vid sin Knut. Han smälter. Men det gör inte jag. Hej. Vem, jag? Just. Shh, kom hit. Va? Va? Du, vill du köpa en riktig man för snögubbe? En snögubbe? Shh. En snögubbe? Just. Åh, den är verkligen stor och maffig. Mm, större finns inte. Men jag måste sälja en illa kvickt. Den mår inte bra i solskenet. Den minskar fort. Du får nog snabbare lite. Ja, men säg, vad ska jag ha en maffig snögubbe till? Ja, möjligt. Anta att du vill gömma dig för någon. Du duckar bakom gubben. Bara 20 spänn för gubben här. Stor och maffig, va? Ja. 20 spänn, va? 20 spänn. Ja, jag tänker på visst, lite. Visst, du måste tänka. Men bestäm dock. Ja, vad ska jag göra? Ja, snögubben smälter ganska snabbt nu. Vi får snabba oss. Du, hör här. 15 spänn för en... mellanstor snögubbe. 15 spänn. Mellanstor? Just. Men jag kunde ha svurit på att gubben var stor. Men vad ska jag ha den här mellanstora gubben till då? Bra fråga, grabben. Anta att du vill hoppa bort. Det fixar du inte med en för stor snögubbe. Men med en trevligt lagom stor gubbe hoppar du fram och åter hur lätt som helst. Ah, vänta lite här. Okej, tänk du. Jag kan nog inte... Du, hör på kompis. Du ska få ett schysst bud. 10 spänn för en pytteliten gubbe. Pytteliten? Ja. Men vad händer du, med den kolla medan... här, verkligt trevlig gubben. Lätt att få fickan, lång hållbarhet i kylskåp, otroligt användbar och bara för dig. 10 spänn. Ja, men, jag måste få tänka 10 spänn, men snabbt. Du måste ju bestämma, vill jag eller vill jag inte? Slå till, men snabbt, slå till. Okej, 10 spänn. Okej, 10 spänn. Jag har bestämt, jag har bestämt. Jag vet, jag har bestämt. Jag tar det då. Var är det? Bara för att det är du. Jag har en grej jag säljer billigt. För endast 5 spänn får du denna lilla fina vattenpöl. När jag vill vara i fred, då stänger jag dörren. Och så känns det som jag varken hör eller ser. Fast egentligen så både ser och hör jag mer än de flesta.
En dörr, en dörr. Vilken nytta man har av en dörr. En dörr, en dörr. Har du hört om det här någon gång förr? En dörr som man ställer mitt i ett rum. En galen idé, men den är inte så dum. För om jag vill slippa höra chatter och prat, ja då stänger jag dörren och sen är jag privat. Men det är klart, säger du, att du hör ju ändå. Som tur, för jag är så nyfiken så. En dörr, en dörr. Vilken glädje man har av en dörr. En dörr, en dörr. Stänger ute en viss direktör. Sen kan man bulta på dörren om man vill. Och banka och knacka hur hårt som man vill. Och gorma och gasta på sin personal. Kan hota och sparka och ropa skandal. Men om han lägger ner sig och lägger sig vid och ber mig så vackert, får han komma in. Förstår du? En dörr, en dörr. Vilken nytta man har av en dörr. En dörr, en dörr. Den kan göra mig på gott humör. Det knackas på så många olika sätt. En del knackar fel, men en vän knackar rätt. Pompon kan knacka på sitt lilla vis när han känner att det doftar gott på min spis. Och då ropar jag, pompom, stig in och sitt ner. Men då händer det något som jag inte ser. Direktören rusar fram och då välter min klåt. Och från dörren så hör jag jävlig gråt. Primadonnan har ont i en tå som hon klämt. Och pompom vill visa ett experiment. Ett stötsäkert glas som han tycker är bra. Men dirren, han halkar på bakelserna. Och landar på tån och där klämmer det till. Och äntligen klarar hon av höga steg. Och då spricker glaset som pompom har ställt på spisen. Där plåten med kakorna väl. Och då får jag nytta av dörren till slut. För då öppnar jag dörren och sen går jag ut. En dörr, en dörr. Vilken nytta man har av en dörr. Miljor! Och varför skaffa mig äran av detta fina besök? Har miljor hittat? Vadå? Det vi letar efter. Och vad letar ni efter? Det är samma som miljor letar efter. Då? Det borde miljor verkligen veta. Som jag har letat och letat. Det borde miljor veta. Vi letar efter det som miljor letar efter. Och vad letar jag efter? Och det ska miljor fråga. Svara istället! Dörren är låst. Annie, det är jag, Per. Jag vet att han är hemma. Han brukar ju öppna när jag knackar. Varför öppnar han inte? Tänk om... Om något är på tok. Tänk om något har hänt honom. Om han är sjuk eller skadad. Hej hörni, lugn bara. Jag är här hörni. Öppna dörren. Fort hörni. Hur är det? Det är bara bra, Bert. Men har du något emot att vänta här ute bara en liten stund, Bert? Vänta ute, men vad... Varför ska jag vänta här? Men kanske Arne vill vara ensam. Ja, ibland vill ju folk vara det. Ja. Om han är ledsen och så, då vill han inte visa mig. Nu blir jag ledsen. Jag är ledsen bara jag tänker på det. Du, Arne, gråt inte, Arne. Jag förstår. Va? Ja, jag mår bra, Bert. Ja, men... Skulle du kunna vänta lite till här ute, bara en liten stund? Nej, inte för här. Sitt... Men... Han var inte alls ledsen. Men... Vänta lite. Jag lämnade vårt hem nystädat, skinande blankt. Och nu har han förstås slängt leksaker överallt. Jag blir galen. Jag blir så ond så... det är otroligt efter allt arbete som jag har haft med att städa. Kattar han bara omkring sig. Hörrni, öppna genast, hörrni. Hör på mig, öppna dörren genast. Jag är arg. Kom in, Mörd, nu får du komma in. Ja. Kom in.
Mm. Försök att hindra mig du. Nu är det du som städar upp allt skräp som... Vadå för? Men du har ju inte skräpat ner. Jaha, du tycker jag ska stöka till. Nej. Det menar jag inte. Jag bara... Du vet, jag undrar varför jag måste vänta där ute. Ja, jag tänkte bara göra något kul för min gamle vän Bert. Det är allt. Något kul? Vadå? Grattis! Det är bra! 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 Det är Och just nu spelar vi en pjäs på bällarna som heter Inga kassar i chokladen. Men det är en skandal! Ja, så! Det kan vara ett experiment. Hallå, kom på, var ska du ta vägen med den där? Jag tänkte använda den här till lite bäst. Experiment, det går inte alls för sig. Den ska vi ha i pjäsen. Så, leta på! Det bara jag som letar här. Tänk att jag tycker precis det ser ut som om direktören äter. Se om det där om du stör. Det ser precis ut som om direktören äter. Inte du skulle säga om, Miljor skulle säga om hon stör. Direktören äter, sluta genast. Den där chokladen ska vi ha till föreställning ikväll, nu måste vi köpa ny. Köpa ny? Jag blir ruinerad. Köpa ny kommer inte på fråga. Men chokladen är ju slut. Och vi måste ha choklad i föreställningen ikväll. Titta. Chokladen är slut. Vem har haft oförskämdheten att äta upp min choklad? Nå, detta är skandal. Varför svarar ingen? Jag tror jag förstår. Ni är alla lika skyldiga. Nu frågar jag för sista gången. Vem har ätit upp min choklad? Direktorn! Skulle jag? Det var det oförskämd. Det vill jag ha bevis på. Leta på! Åh, ett sånt fint äpple. Och pricken lik det som jag just köpte. Men det äpplet la jag i påsen här. Så äpplet här måste någon annan ha köpt. Undrar vem det kan vara. För att få veta det så behövs det en detektiv. Åh, detektivmusik! Min son, Sherlock Hemlock, världens största detektiv, är här. Spåren avslöjar. Min näsa rör vid dem, mina fingrar luktar på dem. Ni luktar med fingrarna? Nej, jag menar förstås tvärtom. Jag luktar med näsan och jag rör dem, men nog talat om mig. Kan jag hjälpa er? Säkert. Det är det här äpplet här. Min sann, ett sådant utsökt exemplar av ett äpple. Stort och rött och läckert. Ah, saftigt. Ah, det blir gott. Nej, vänta lite. Vi vet inte vems det är. Ni vill inte äta det? Nej, bara få reda på vems det är. Ja, och som ni vill då. Först ledtråden. Ja, jag köpte ett äpple. Och det la jag i påsen här. Men först så bet jag en liten bit. På äpplet här har också bitits en bit. En liten bit. Min sann. Av äpplet har bitits en bit. Äpplet här och ert har båda bitar ur. Har man sett? Spåren ljuger ej. Nej. Aha. En ledtråd till. Va? Se ner till på äpplet. Ja, det är stött liksom. Alldeles. Ah. Stött. Precis, stött. Äpplet här har alltså tappats rakt ned på marken. Ja, det är klart. Men vi vet inte vems äpplet är. Ledtrådar, min vän. En ledtråd till och vi vet allt. Och jag vet vad denna ledtråd. Men herr Hemlock, ska ni inte titta på äpplet då? Än ändå,
Nu har jag min ledtråd. Er påse här har ett hål. Ja, titta! Men jag vill ju veta vems äpplet är. Hör då på min sammanfattning. Ägaren till äpplet har ett stort grin, stor röd näsa, en liten tofs hår, ett mycket märkligt skratt. Åh, hur vet ni allt det där? Äpplet, det tillhör er. Vad gör det? Åh, så det är mitt. Det föll väl ut genom det där hålet. Åh, det räknar ni ut. Hur ska jag kunna tacka er? Äpplet tänkte ni äta det själv. Så, vad tycks? Ha? Har du tapetserat spisen? Ja, det är klart att jag har gjort. Jag har städat, jag har snickrat, jag har målat om och flyttat saker och blir färdig samma ögonblick du kom. Tjo! Vad fint du har det! Ja, visst är det fint. Nu vill jag inte ha en enda sak till. Nu är det perfekt. Ja, kanske skulle det vara något konstverk i hörnan där. Här alltså, här är lite tomt. Här skulle man kunna hitta på någonting. Det kan jag ordna. Kan du? Är du konstnär? Men man kan väl bli. Jaha. Miljor! Det här ska Miljor få av mig bara för att Miljor är så snäll. Ja, nej, ja men det är Miljor värd. Säg inte emot mig. Jaha. Det blev i alla fall över när jag möblerade om i min loge. Sliten med hälsan. Hej Miljo, den här kanske du har glädje av. Ja, ett svagt ögonblick så höll jag faktiskt på att slänga den. Men så kom jag på att jag kanske kunde använda den till ett litet experiment. Ja, och eftersom jag inte har någon plats för den i mitt kupin så tänkte jag att du kunde ha den här. Varsågod. Men nej, men du behöver inte alls tacka mig. Det är min glädje att du gör den själv. Miljo, Miljo, kan Miljo ta hand om den här? Den gick ändå inte ner i soptunnan. Men vad ska jag med den här? Ställa in den hos Miljo naturligtvis. Eller vad hade Miljo tänkt sig? Kasta den i soporna kanske. Detta är skandal. Jag blir ju mer att slänga bakom. Jag sa att jag inte vill ha en enda sak till. Jo, ett konstverk. Ja, ett konstverk, men inte massa saker. Vem har sagt att det inte kan bli ett konstverk av det här? Lugn, Miljo. Ta och kasta så ska jag skapa. Ha? Jag skapar denna runda mot denna fyrkantiga. Knutbert. Är Bert? Bert? Va? Du vet Bert, kvadrater gillar jag. Du vet fyrkanter va? Fyra sidor. Fyra hörn, alla hörn är likadana va? Alla sidor är lika långa. Det är en kvadrat, jag gillar dem, gör du? Ja. Jag gillar kvadrater. Fast rektanglar är jättebra med. Tycker du om rektanglar, Bert? De är inte riktigt lika fina. För att två sidor är ju längre än de andra båda. Det är de. Hörnen är lika då. Hörnen är som på kvadrater. Inte sidorna. Nej, olika sidor. Kvadrater är bättre tycker jag. Godnatt, Bert. Trianglar förstås de. De har tre sidor. Trianglar har tre sidor. Ja. Hörnen. Hörnar på triangel. Ja, hörnar på trianglar är ju vassare än på kvadraterna, du vet. Jag gillar kvadrater mer. Ja, det gör jag. De är bättre. Är det huvud, Bert? Ja, men... Men... Om man tänker... Du, Bert.
Ta en cirkel, Bert. Hur många sidor har en cirkel, va? Har han bara en sida eller en hel hög sida? Eller har den ingen sida alls? Va, Bert? Hur många sidor har cirkeln egentligen? Va? Gå med, Bert. En cirkel? Ja, jag tror att cirkeln har... Nej, ja, den har inga... Nej, jo, kanske några sidor, du, hörni. Hörni! Kroppen. Då har jag en egen sång, den är inte särskilt lång, som talar om att nu mår jag toppen. Ho, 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 ho. När du hoppar, ho, ho. Vet du aldrig jag som kommer, ho, ho. Vet du att nu mår jag bra, ho, ho. Vet du att livet svänger, här är min nöjdsång. Hör du min nöjdsång, är jag glad, ho. Regnar någonting som gör mig på ett gott humör. Jag älskar att få flaska i vatten. Löt från topp till tå ser du mig komma då och tänker kanske att jag fått natten. Hör jag musik någonstans måste jag ta en dans och röra både fötter och kjolar. Och finns det ingen plats för dans, ja, då tar jag plats och dansar upp på bord och på stolar. Woho, woho, när du hör woho, vet du att det är jag som kommer. Woho, vet du att nu mår jag bra. Hör du min nöjdsång, är jag glad. Det mesta i livet är fint tycker jag, men det händer också att folk är dumma. Då blir det ingen som inte på en gång, men då blir mina ord helt stumma. När du hör woho, vet du att det är jag som kommer. Hör du woho, vet du att nu mår jag bra. Woho, vet du att livet svänger. Kom Märta, nu ska jag följa dig hem. Och det var allt sånt.